Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna Schwarzkopf Professional adventskalender. Och det här är en sån här adventskalender där man öppnar en lucka för varje advent och inte varje dag. Schwarzkopf kommer också att ha en 24 luckors adventskalender som kommer lite senare. Jag har fått den här från Schwarzkopf och den här kalendern släpps inte först den 14 oktober tror jag det var. Och den här säljs hos frisörer och typ auktoriserade återförsäljare och så. Med andra ord, mer riktat åt frisörssälj än konsumentsälj. Men jag sa att jag givetvis gärna öppnar den ifall att det är någon som är sugen. Så det är alltså från Schwarzkopf Professional och den ser ut så här. Det är alltså 4 luckor i den här. Och i varje lucka, jag har mitt lilla mejl härifrån. Min kontakt på Schwarzkopf. Gud, det är ett så svårt ord att säga. Och hon säger då att det är den kommer 14 oktober. Så jag är väldigt taggad. Jag vet tyvärr inte nej, nu ser jag förresten att den säljs exklusivt hos utvalda frisörer. Så fort jag vet vilka dessa frisörer är, jag gissar ungefär när den släpps då den 14, att jag kan uppdatera någon typ av pinnad comment här nere eller så om ni är sugna. Men det står också en text i varje sån här lilla lucka för att kunna säga vad man ska använda produkterna till. Så jag är taggad, jag tycker att det är ett roligt koncept. Jag vet att det är många som gillar konceptet med en lucka varje advent istället för en varje dag. Och jag tror själv att jag hade uppskattat det väldigt mycket, för att jag kanske inte har tid varje dag eller jag glömmer bort eller du vet så. Och då tycker jag att varje typ så här, ja men varje söndag i december och så blir mysigt liksom. Men nu öppnar vi då lucka nummer 1 i den här Schwarzkopf-kalendern. Och tack så jättemycket Schwarzkopf för den här. Jättekul, och det ska bli jättekul att öppna konsumentkalendern sen med 24 luckor. Så den ser jag jättemycket fram emot. Lämna gärna en kommentar om ni är taggade på den 24 luckors. Oh, det är en full size. Jag trodde att det kanske var flera stycken. Oh, okej. Okay. Jag trodde kanske att det var flera stycken små saker i varje. Det står, det här är Oil Ultimate Mediterranean Finishing Oil. Vårdar och ger en återfuktad, lätt hårkänsla och strålande glans. Häll i en liten mängd i handen och fördela i torrt eller handdukstorkat hår. Jag tror inte att jag har testat den här. Jag har testat ganska mycket från Schwarzkopf. Men jag ska se hur flaskan ser ut. Oh my god! Kolla! Det är blommor i den. Ser ni? Alltså den är så fin. Okej. Okay. Jag tror att jag kommer behålla allt i den här kalendern kan jag säga. Jag vill dofta. Oj! Den luktar mycket stickigare än vad jag tror att den skulle göra. Silikonfri. Nu ska vi se här. Rik blandning på naturliga oljor och rena vita jasminblommor och uppfriskande noter av citrus och apelsin. Jag tyckte att den luktade lite typ ingefärsliknande, alltså lite stickigare, men luktar väldigt gott. Speciellt framtagen för att hantera skadliga faktorer som håret utsätts för under sommaren. Denna silikonfria, icke-feta aquatic oil i flytande form ger betydande vård och en återfuktande lätt hårkänsla för strålande hår och ren lyx. Alltså så kul, jag känner inte igen den här överhuvudtaget. Men alltså jag älskar flaskan och hur den ser ut på insidan. Så det var ju en jätterolig första grej, kommer absolut att behålla. Vi går över till lucka nummer 2 hörni. Det blir ju inte så jättemånga luckor, den här videon blir väl kanske inte dölång men. Oj, vad var det här då? Åh, lilla Osisen. Det här är Osis Plus, deras Heat Protecting Hairspray. Det här, så här står det. Lätt och omformbar hårspray med värmeskydd upp till 230 grader. Perfekt för styling med värmeverktyg. Spraya från cirka 30 cm avstånd. På torrt hår för osynlig stadga och naturlig finish. Den här är en otroligt populär produkt. Alltså, Hair Talk by Emily älskar den här. Jag vet att Style by Elin också älskar den här. Jag har sett den här så många gånger och jag har haft miniflaskor av den här, eller vad man ska säga. Men alltså den här ska tydligen vara en av de bästa torra värmeskydden. Min favorit just nu är The Shield ifrån Amika, som är inte en hårspray utan det är mer typ antifrizz och så, men är då som ett värmeskydd som du kan ha i torrt hår när du stylar om håret och så till exempel. Men det här är alltså ett värmeskydd och hårspray i ett. Skittaggad på den här, gud vad roligt. Två jätteroliga produkter i 2 luckor alltså. I'm not angry about that. Alltså, så kul. Älskar också att det bara är fullstorlekar. Jag visste ju inte alls vad jag hade. Det här är säkert en av de här. Det här borde det vara, är nog en hårinpackning. Tror ni inte det? På grund av storleken.
Vi ska se. Men det är i alla fall jätteroligt. Jo då, det är det. Vad har vi här då? Nej, det står ju locket. Det här är, oj oj, Fiber Clinics Hydrate Treatment. Balanserar fuktnivån på torrt och skört hår och stärker hårets inre bindningar. Applicera inpackningen på handdukstorkat hår efter schamponering och låt verka i upp till 5 minuter. Skölj sedan ur. Okej, det här måste ju vara Schwarzkopf Pro, deras typ bonding-serie. For normal to dry hair, det är ju precis vad mitt hår är. Idag ser det extra risigt ut, men jag orkade bara inte locka om det för typ 5:e dagen i rad. Men det här måste ju vara deras typ motsvarighet till Olaplex K18 etc. Och jävlar vad gott den här luktade. Den här ska ju definitivt få flytta in i mitt badrum direkt alltså. Jag har som sagt testat ganska mycket från Schwarzkopf, men inte ur deras Pro-linje. Det är ganska stor skillnad. De flesta hårvårdsmärken, de flesta säger jag, inte alla såklart, har ju liksom två delar utav sitt sortiment. Och det är ett konsument, men alltså som säljs på Lyko, Kicks, alltså sådana där grejer, och en professionell line som då oftast bara finns hos frisörer eller hos dem själva liksom. Och jättetaggad, jag har inte testat någonting typ ifrån professional, så very exciting, och jag älskar hårmasker såklart. Så kör vi sista luckan då. Alltså det blir ju som sagt en kort och så video, men I'm still excited. Det här är Bonacure. Den här har jag faktiskt testat lite från i den här serien. Det är deras Repair Rescue Sealed Ends och Arginine. Oj. Krämserum som försluter och förebygger kluvna hårtoppar med värmeskydd upp till 210 grader. Arbeta in en liten mängd produkt i längderna och hårtopparna. Inte heller testat. Inte alls faktiskt. Men jag har testat schampot och balsamet i Bonacure. Men jag tror att det finns liksom flera varianter, för jag tror inte att de hade den här färgen. Den andra hårmasken, eller om man ska säga, eller den andra hårmasken, det här är inte en hårmask, men hårmasken luktade godare. Men den här luktade fortfarande gott. Det här är också en fullstorlek. Men det ska alltså hjälpa till så att håret inte blir kluvna och så. Men nu är det dags för mig att gå till frisören efter den här sommaren och Grekland och pool och... Jag har ganska mycket utväxt nu, så att mitt hår är lite risigt och lite extra risigt idag. Men jag är övertygad om att jag skulle gilla den här alltså. Spännande. Jag kommer definitivt för första gången någonsin. Och då vill jag säga att okej, det här är bara 4 luckor, men det är 4 fullstorlekar. Jag vet inte heller vad den här kalendern kommer att kosta, men jag tror att det här är någonting som de flesta frisörerna som kör Schwarzkopf kommer att ha på sina salonger, skulle jag gissa. Och då är det här en jättebra, mycket fokus på reparera, återfukta håret och skydda håret, vilket jag är all about. Jag vet inte exakt vad priserna är på de här, men om min kontakt på Schwarzkopf bara uppdaterar mig om det, så kommer jag uppdatera det här nere i beskrivningen eller i kommentarsfältet om ni vill se. Men som sagt, den här lilla kalendern eller adventsgrejen, perfekt om man inte vill ha en stor bulkig kalender utan bara en liten extra treat i mörkret i december. Så skitkul verkligen, den här kalendern får toppbetyg för mig även om man inte riktigt kan jämföra den med andra. Jag ser så mycket fram emot vad Schwarzkopf kommer att titta på i sin 24 luckors adventskalender. Tack för en fin video, så hörs vi igen i min nästa video. Glöm inte bort att prenumerera.